Vars fan är han? Det var en halvtimme sedan jag skulle vara här nu. Ursäkta, jag var i sauna. Det är jag som är Thomas. Är du medveten om att vi jobbar övertid nu, Thomas? Ja, vi kör på. Vi börjar intervju nu. Följ med då, vad väntar ni på? Ja, det är grann. Ja, det här är då SVT:s exklusiva intervju med skogsarbetaren Thomas Quick från Pulmajärvi. Idag ska vi prata med honom om röjsågsproblemen i norra Norrland där Skogsvårdsverket har fått in misstankar kring missbrukande av svenska röjsågar. Och vi har då Thomas Quick, specialinsatt i ämnet, här på intervju. Om du är så jävla slarvig av min del så lämnar jag bara såna här stubbar mitt ute i skogen. Här har de ju bara lämnat. Man blir så jävla förbannad. Borde jag kalla in några riktiga skogsarbetare från Torneå? Jag har både kunskap via den lappländska läran. Och redskapen. Du vet, det var en sån här specialgjorda yxskaft. Som jag har på min yxa. Vadå, kan du visa vad? Ja, kolla till exempel. Du vet, de vanliga. Då slipar de inte hela vägen hit. Då slipar de bara så där. Då är de bara enkla så här. Men man blir så jävla förbannad alltså. Där borta, bakom knuten, kan jag visa en jättehemlig röjsåg. Jag brukar använda den när inte de här från myndigheterna är här. Vad har myndigheterna emot röjsågen? Den är olaglig. Vad är det som är olagligt, Thomas? Kan jag vara anonym? Du får vara anonym, ja. Den har ho istället för två tänder. Den omtalade röjsågen som jag berättade om. Det är extremt olagligt. Mot myndigheternas riksregler. Absolut förbjudet. Du borde använda den här någon gång. Ja, ibland är myndigheterna inte här. Vet om det är många skogshuggare som gör som du? Så vitt jag vet så är det bara jag som vet om den här sågen i området. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tänder. Det är för 5 små. Gud snäll Thomas att du stödjer svensk idrott. Idrott? På vilket sätt då? Jag hatar idrott. Du har nu visat oss röjsågen. Du har berättat vad som är så olagligt med den. Nu är frågan vi alla ställer oss. Hur ska vi lyckas stoppa denna explosion av svensk kriminalitet inom skogsvården? Thomas. Ja, jag tycker man ska föra över med Finlandsfärjan till Rovaniemi. Där man kan sätta förbrytarna i rejält isolerade celler i de finska urskogarna. Vi på SVT med svenska folket i en omröstning tycker att ni som skogsförvaltare har ansvaret att spåra upp den här nordnorska tillverkan av den här kiselsprängda röjsågen från italienska marker. Tycker inte du vi har rätt i det, Thomas? Att ni som skogsförvaltare står enigt ansvariga som en union för svensk idrott. Ja, då var det här med jävla idrotten. Det kan ta sig någonstans. Hela jävla varandra grillarna med idrott. Vad ska du, Thomas? Thomas! Jag ska hem och äta! Det är inte så mycket vi kan göra. Då ser vi vad vi kan göra. Det är det vi har fått.